Melker Hallberg, 0-3 mot Slovakien. Vad säger du? Nej, tråkigt. Vi kommer inte alls upp i nivå. De är mycket bättre än oss idag. Ja, vad är det som hände, kände du? Mål efter 5 minuter redan och inte kändes som att ni fick grepp om spelet? Nej, jag vet inte. Jag kan inte riktigt sätta ord på det när jag inte tänkt igenom det. Det är bara besvikelse just nu. Hur stor besvikelse är det? Nej, jättestor såklart. Vi hade hoppats på mer. Tack så mycket.